här med någon mandarin här, va? Den där. Ja, den känns bra. Den där ska bli god. Här har det ramlat ner mycket på marken, men det börjar på att komma lite. De är lite för gröna än. Vad heter de här, sa Britta? Ja, det kommer inte jag ihåg nu. Hej Sara, är du här? Ja, är du klar där nere? Ja, då går vi upp. Var är Walter då? Var är Walter någonstans? Här hade vi en terrass som inte blev så bra, som jag har grävt igen. Det var ett jävla jobb att göra, få upp jorden igen. Det fanns inget material, men det har också börjat växa igen på en gång. Det är väl bara någon månad gammalt. Nu kan vi gå där på kanten i alla fall. Och här har vi en platå till med elmätaren som jag kollar då och då. 8-10 kilowatt per dygn. Här laddar vi ett batteri också. Mango har vi här. Några olika planter av. Och då är alltså där nere har vi. Nej men titta, det finns ju kvar ett granatäpple. Ja, så är det. Och där uppe bor Antonio i det bortre huset med stora vita gaveln. Och så bor vad heter han nu då? Ja, det glömde jag nu. Nu ska vi se. Så. Fortsätter vi väl uppåt här. Våran häck. Och så vägen upp. Och våran grind är där uppe. Och vägen som Britta ska komma från är ju här. Hon kommer då snart. Hon är ju inne och handlar. Här har det blivit grönt. Så. Stannar vi där.